Härligt, vi är igång. Och det här seminariet har ju då hyresrättsbyggandet som tema. Och faktum är att sedan 2017, då bostadsbyggandet på något sätt ändå pikade i Sverige, så har det minskat dramatiskt. I Stockholmsregionen så har det minskat med 50% och i landet som helhet med ungefär 30%. Många har än så länge tagit detta med ganska stor ro. Och kanske just för att man har sett att det är bostadsrättsbyggandet som har minskat allra mest. Det finns en föreställning om att hyresrättsbyggandet kommer kunna öka och att hyresrättsbyggandet till och med kommer kunna kompensera för fallet i bostadsrättsbyggandet. Och det här är också utifrån vissa perspektiv då, vissa anser att det är positivt, att det skulle kunna bidra till att hushållens skuldsättning minskar, men att det också skulle kunna vara lösningen på en del sociala utmaningar som finns på bostadsmarknaden. Men stämmer verkligen det? Ja, det har vi frågat oss och därför har vi undersökt saken och det har resulterat i en rapport som heter Finansiella förutsättningar för ett ökat byggande av hyresbostäder. Och det är med anledning av den som vi har samlats här idag. Och den rapporten har författats av mig tillsammans med Lennart Weiss, Stefan Attefall, Jan Jörnmark och Ted Lindqvist. Och dagens seminarium kommer gå till som så att vi kommer att få den presenterad utav Lennart och Stefan. Därefter kommer vi att få en liten fördjupning utav Jan Jörnmark. Och därefter kommer vi att diskutera den här rapporten tillsammans med en mycket eminent panel bestående av Ilja Batiljan som är vd på Samhällsbyggnadsbolaget, Sofia Mattsson som är vd på Rikshem och sen har vi dessutom Susanna Höglund som är chefsekonom på Sabo och Thomas Werngren som är vd på Kommuninvest. Så det kommer bli väldigt spännande en och en halv timme framöver. Och först så tar vi helt enkelt upp Stefan och Lennart för att presentera rapporten. Varmt välkomna! Jaha, vi hamnade här båda två nu. Ja. Hej, oj vad roligt med så mycket folk. Kul. Varmt välkomna. Jag kommer att starta den här lilla föredragningen. Jag behöver ha min lilla blippare. Nej, jag vill stå här. Du bestämmer inte överallt. Jag fick någon fråga här på morgon med anledning av DN Debatt. Är det här en debattartikel och en rapport som värderar hyresrätten som upplåtelseform? Svar nej. Jag tycker personligen att hyresrätten är en alldeles utmärkt boendeform. Den spelar en viktig roll för bostadsmarknaden. För oss som tror på valfrihet så är den helt oundgänglig i en bostadsmarknad som fyller olika roller för olika människor. Därför har vi också valt att inte landa i ett antal slutsatser och rekommendationer. Därför att då hamnar debatten omedelbart om förslagen. Och då hoppar man bock över det som är det viktigaste budskapet med den här rapporten. Politik och myndigheter har inte gjort sin hemläxa när det gäller hyresrättens förutsättningar. Och det här är någonting som jag menar fångar dels syftet med Almedalen. Almedalen handlar om att lyssna, ta in ny kunskap, ny information och ge sig tid över att reflektera. Vi vill att de som läser den här rapporten ska reflektera över den analys som vi har gjort utav ett antal olika företeelser och vad det egentligen betyder för debatten. För som Linda sa här inledningsvis så konstaterar vi när vi borrar djupare i de här frågorna så är det bara att konstatera att det är allt för många som inte har gjort sin hemläxa och det gör också att politiken har en tendens att hamna i symbollösningar. Rapporten är disponerad på följande sätt. Jag avskyr att läsa ord för ord ur PowerPoint så ni får läsa själva. Men ni ser att vi har alltså analyserat en palett av olika frågeställningar och jag och Stefan ska ha lite växelsång här innan vi gör en akademisk fördjupning av Jan Jörnmark. Och sen är det två, och sen är Linda med som håller ihop det hela idag och Ted han sitter på ett flyg på väg hem från Spanien. Vi landade 9 övergripande slutsatser. 5 av dem fick plats på DN Debatt idag. Jag kommer att återkomma till dem allra sist och helt i korthet. Men rapporten finns ju här längst bak för den som vill ta del av rapporten och ha den som sänglektyr under veckan här. Precis som Linda sa inledningsvis, bostadsbyggandet faller. Och låt mig bara sätta den här frågan ändå i något sorts sammanhang och perspektiv. Det är alltså så att bostadsbyggandet faller och många föreställer sig att det per automatik ska vara så att om bostadsrättsbyggandet faller så kommer utbudet av hyresrätter att öka och per automatik så kommer efterfrågan också att öka. Det är liksom ramen för den här analysen.
Tittar vi, och då ska vi pröva, är detta korrekt? Och låt oss börja med att se lite på siffrorna. Här ser ni alltså en bild som väldigt tydligt illustrerar fallet. I Stockholms län så pratar vi om en minskning med över 50%. Från toppen så har hittills bostadsbyggandet minskat med 20% och i år så ser det ut att gå ner mot 40-45 000. Det är en minskning med 30-40%. Någonstans där. Och det kanske många har missat, det är att hyresrättsbyggandet också har gått med neråt. Nu har hyresrättsbyggandet visat tecken på att stabiliseras en aning, men att titta bara på ett kvartal är för tidigt. Min tro, det är att det finns starka skäl att tro att hyresrättsbyggandet kommer att fortsätta neråt över tid. Och anledningen till det återkommer vi till. Vad är det då som har påverkat det hela? Det tänker jag heller inte djupdyka i. Anton, kan du be de som står utanför att vara lite tystare eller gå bakåt? Så får vi lite mer lugn och ro här inne för de som lyssnar. Det är alltså kreditrestriktionerna som är den stora effekten. Och då är det viktigt att påminna om att vi har haft en serie kreditrestriktioner sedan början av 2010-talet med bolånetaket och sen med ett antal restriktioner i bankväsendet som få har observerat, och sen kommer amortering 1 och 2 som ju då både så att säga lägger ett sorts lock på hushållens utrymme men också gör att man tvingas amortera väldigt mycket, speciellt i början när man har högre lån. Vi har gjort ett antal beskrivningar av det här. Den här tabellen ska ha ett par ringar. Jag kan inte visa dem exakt, men jag kan bara göra en poäng utav en sak. Vi visar här alltså skillnaden i bankens kalkylränta på en etta och faktisk bolåneränta. Och det transporteras ju ner här och där. Och drar man sen ihop det här med amorteringskrav 1 och 2 så får vi alltså en skillnad på faktisk boendekostnad och månadsutgift, och det slår på hushållens krav på bruttoinkomster. Finansinspektionen förnekar att kreditrestriktionerna skulle påverka efterfrågan. Den där bilden visar med en bild att de har fel. Det här har naturligtvis betydelse utifrån hushållens möjligheter att efterfråga deras privata ekonomi. När det gäller just hyresrätten så vet vi en sak, att den föredras i första hand utav ensamhushåll, både yngre och äldre. Den här bilden visar att det finns ett litet bekymmer här vid lag. Därför att, och det är de röda staplarna, ensamhushåll har väldigt ofta svaga inkomster. Och där redan där får vi en ledtråd om att de har svårt att efterfråga. Sammanboende, gröna hushåll, de har bättre inkomster. Så här har vi liksom ett strukturellt problem som behöver uppmärksammas. Kreditrestriktioner fungerar som en vilken kostnadsökning som helst. Om hushållen beläggs med ökade kostnader, då blir man mer priskänslig. Efterfrågan faller. Och här har vi då, försöker vi belysa i en graf, konsekvenserna utav de amorteringar som har införts. Det får konsekvenser för priset, därmed efterfrågan. Tittar vi då sen på påbörjade bostäder i olika regioner, jag valde att ta bort Storgöteborg och Stormalmö för det blev för många bilder, så ser vi alltså det här dramatiska fallet, röd linje då, vad gäller bostadsrätter. Men ni gör en annan observation, och det är att hyresrättsbyggandet inte ökade så mycket i Stockholmsregionen och det ligger på relativt konstant nivå. Det är en viktig ledtråd för diskussionen framåt om hyresrätten som lösning. Och vi ser då samma mönster i stort sett för övriga riket, men där håller sig hyresrättsbyggandet något högre. Och det beror på att hyresrättsbyggandet ökat ganska mycket under senare år i regionstäder och ska säga, tätorter kring 10 000 invånare, landsorten. Kommer tillbaka till det temat också. Därmed så blir ju då frågan, vilka förutsättningar finns för en kraftigt ökad nyproduktion av hyresbostäder om bostadsrättsbyggandet och villabyggandet faller? Finns tillgängligt kapital? Vilka aktörer finns i marknaden? Hur har deras ägande utvecklats över tid? Och hur har de bidragit till nyproduktionen? Det här kan man föreställa sig borde redan vara analyserat, men det är det tyvärr inte. Tittar vi på de här sakerna så kan vi konstatera ett antal saker. Vi har alltså studerat volymer, vilka som har byggt och vilka som kan öka byggandet. Tittar vi på de här staplarna, till vänster så har vi alltså antal bostäder, absoluta tal, och här har vi marknadsandelar. Då kan vi göra ett par observationer, och det är att allmännyttan, röda staplar, har inte ökat i marknadsandelar, de har tvärtom minskat. Privata onoterade bolag har inte ökat. Privata fastighetsbolag har inte ökat. De som har ökat är lila. Det är pensionskapitalfinansierade bolag. Då blir frågan, om man tittar på de här aktörerna lite närmare. Det är alltså tre typer av aktörer. Och det är alltså sådana som finansieras av pensionskapital, publika börsnoterade bolag och icke-publika företag, privata bolag, däribland familjeföretag.
Då kan man titta, om man tittar lite närmare på det, så kan man konstatera att i absoluta tal så har även börsnoterade bolag och privata onoterade bolag ökat något. I kategorin övriga så ser vi att Riksbyggen har rört sig en del på senare år också. Flera av de här bolagen har betydande bestånd, exempelvis HSB med 27 000 lägenheter. Men de som absolut har ökat mest under de senaste åren, det är pensionskapitaldrivna företag. Det är de som har ökat mest. Allmännyttans marknadsandel minskar alltså. Och det här är en viktig iakttagelse som kommer igen i flera olika steg. Sedan 2013 har allmännyttans marknadsandel minskat med 2 procentenheter. Då frågar någon, har de inte byggt? Jo, det är klart att de har byggt. Men de har i princip sålt lika mycket eller till och med något mer än vad de har byggt. Och då blir ju frågan, vad beror detta på? Och det är det här vi har analyserat sen i nästa avsnitt. Och vi kan kort sagt konstatera att eget kapital, alltså tillgång till eget kapital, men också renoveringsbehov som i sin tur drar kapital, det sätter gränser för allmännyttan. Tittar vi sen på de pensionskapitaldrivna bolagen, här visar vi alltså vilka aktörer det är på den kanten. Och sen vilka bolag det är. Det är Rikshem, Wilhelm, Heimstaden, Bostad. Och sen har vi också några utländska aktörer. Här har vi de aktörerna och de bolagen som agerar i Sverige. Så har de ökat väsentligt. Pensionskapitaldrivna bolag har ökat från ungefär en 40 000 till 37 000 till 80 000 de senaste åren bara. Här summerar vi lite annorlunda. Det är alltså en väsentlig tillväxt som de här bolagen svarar för. Och då är ju frågan, på vilket sätt bidrar de till nyproduktionen? Att de nu har stora bestånd, det är alldeles uppenbart. Men vad är det för typ av bestånd de har förvärvat? Hur har den här tillväxten gått till? Då kan vi först titta på nyproduktionen. Då kan vi konstatera att när det gäller nyproduktionen utanför storstäderna så är det förvisso sant att allmännyttan har ökat där. Men de som har ökat allra mest, det är kategorin privata företag. De har ökat ganska mycket där. Däremot så har de inte ökat särskilt mycket alls i storstäderna. Och gäller det Stockholm så är det ytterst marginellt. Tittar man överhuvudtaget på var produktionen av hyresrätter har ökat under senare år, så är det i stor utsträckning i mindre och medelstora städer i landsorten och i väldigt liten utsträckning i storstäderna. Och då har jag till och då går jag in och tittar på vad egentligen Boverket säger. Var finns behoven? Och då konstaterar Boverket att behovet av nya bostäder är väldigt starkt, lokalt koncentrerat. De tre storstadsregionerna, menar Boverket, står för 3/4 av byggbehovet. De 10 största regionerna står för 90% av det totala behovet. Och är det alltid där som vi har byggt under de senaste åren? Jag låter frågan vara hängande en stund. Då kommer man över på finansiering och förvärv och nyproduktion. Och då, för att jag ska få lite paus, då går vi över till Stefan Attefall. Tack för det. Och det är ju faktiskt ganska spännande att se vilka strukturförändringar som skett på hyresrättsmarknaden och, som Lennart sa, hur vi har fått in mycket, mycket mer pensionskapital på den här marknaden. Hur finansierar man sig då? Det är ju ofta så att man missar att förstå hur olika aktörer som rör sig på olika delar av den här marknaden finansierar sig på helt olika sätt. Vi har ju bostadsrättsbyggarna som har sin finansieringslogik, men de lämnar utanför nu. Men så har vi de privata och de allmännyttiga. Om vi tar de allmännyttiga så jobbar de ju ofta via sina kommuner. Man alltså går via sin kommun till Kommuninvest och lånar pengar. Det sker ofta ganska smärtfritt och så får man lägga på då en borgensavgift eftersom kommunen borgar för de här pengarna. Och det är för att också ska vara lika konkurrens med privata företag. Ibland så går man också ut på bankmarknaden. Särskilt större kommuner kan ha egna också obligationsprogram. Men i huvudsak så är det en upplåning via Kommuninvest som i sin tur lånar via obligationsmarknaden med hela, ska säga, svenska kommunsektorn som garant och med ska säga, skattetvånget som en slags garant för att det här är pålitliga investerare. Och vi ser också hur kommunernas upplåning, allmännyttan, har ungefär 30% av den här upplåningen. Vad som är ett problem för allmännyttan, det är om kommunen börjar få en balansräkning som gör att de börjar få lite svårighet att kanske få låna så mycket mer eller kostnaden börjar stiga. Och det kan ju inträffa om man har en, ska säga, alltför hög låneskuld per invånare eller, vilket vi kan se framför oss nu, hur behoven av att bygga fler förskolor, skolor, äldrebostäder, mer bostäder, kanske energianläggningar. Allt detta ökar trycket nu på kommunerna att man måste ha mer och mer upplåning.
Och då kan det för vissa kommuner bli lite trängre också för de kommunala bostadsbolagen. De privata fastighetsbolagen, de går ju oftast till banken. Och man kan säga så här, allt lika sig oftast bäst att gå till banken. Blir man inte större måste man ha flera banker. Blir man ännu större, då räcker inte bankväsendet till. Då behöver man gå ut på obligationsmarknaden. Och här har ju allt fler bolag gjort det under senare år. Ilja har väl kanske varit nyast ut på marknaden, men Heimstaden har gått ut och fick ju in 10 miljarder förra hösten. Och Balder, ja, you name it. Alla de större aktörerna som behöver, ska säga, växa måste också ut på obligationsmarknaden. Den svenska, norska, men också den europeiska med euron. Problemet där är ju att då kommer man in i ett regelverk. För ska man få goda villkor måste man vara rejtad, Standard & Poor's eller andra bolag. Och då sätts större restriktioner också på bolagen. Då ska det vara mer eget kapital, mindre upplåning. Och det är inte säkert att det blir billigare att vara ute på obligationsmarknaden. Tvärtom, kortsiktigt kan det vara dyrare till och med. Men i långa loppet så är det ofta nödvändigt om man ska växa och om man ska få vettiga villkor. Så med hjälp av olika typer av ratingar så kan man då få ner sina lånekostnader. Men framförallt en riskspridning. Och de här två, ska säga, logikerna gör ju också att olika typer av politiska regleringar eller finansiella regleringar eller marknadsmässiga händelser slår olika på de här olika aktörerna. Men det finns alltså ett krav på att man måste ha mer eget kapital över tid tillbaka men också framöver. Och då har vi tittat lite på, gjort lite kalkyler här och utifrån SCB-siffror och SABO-statistik tittat på hur ser egentligen det ut? Ja, om man utgår från att det behov vi har att renovera befintliga beståndet ligger på i genomsnitt 3000 kronor per kvadratmeter. Vi har en produktionskostnad på 35 000 kronor kvadratmeter i våra större städer och 30 000 ute i landet. Och vi räknar med ett snittlägenhet här på 70 kvadratmeter. Så är liksom de finansiella musklerna, möjligheterna, det är att man kan bygga kanske i Storstockholm ungefär en 1500-1600 lägenheter per år. Och lite mer Göteborg, lite mindre Malmö. Göteborg har byggt lite mindre historiskt, har lite mer möjligheter. Stockholm har ungefär den här nivån. Och det är ungefär vad man ligger på idag. Man kan öka lite granna. Men man har alltså inte finansiella muskler. Om man utgår från att de här bolagen ska ha en rimligt eget kapital och soliditet att öka byggtakten särskilt mycket. Det varierar självklart mellan olika kommuner. Men det finns inte de här enorma möjligheterna. Ska man frigöra då det kapital som krävs? Ja, då krävs det i så fall att man säljer mera för att göra detta. Men visst, man kan öka, men det finns alltså inga stora vinster att hämta här. Vi ser också hur markkostnaderna i våra större städer har ökat. Det här är framförallt då från de tre storstadsregionerna i Sverige. Hur de har ökat ganska dramatiskt, vilket också är en restriktion. Därför att det gör ju också att slutpriset till kund och till hyresgäst blir högre. Så har vi investeringsstödet. Är det då lösningen? Och ni vet, så här ser regelverket ut idag på det stöd som har funnits fram till 2018. Ungefär 1550 kronor normhyra kan man ha per kvadratmeter och årshyra. Och normhyra, då har man utgått från en lägenhet på 77 kvadratmeter. Och så efter de gamla beräkningsnycklar så kan man räkna om de olika lägenhetsstorlekar. Stödet går också framförallt till små lägenheter. Och det är lite högre i våra större städer och lägre ute i övriga landet. Det har blivit ungefär 5000 färdiga bostäder 2018. Vi har ungefär så pass många i pipeline nu att vi kan räkna med kanske ungefär 14 000 blir klara med investeringsstöd under 2019 och 2020. Och det är ungefär 25% då av det totala antalet byggda hyreslägenheter. Det här är inklusive de pengar nu som har ordnats via vårändringsbudgeten för de ansökningar som har kommit in fram till 31/12/2018. Just nu går inte att söka något investeringsbidrag. Det ska återkomma. Vi vet inte regelverket ännu. Det ska koncentreras och effektiviseras enligt 73-punktsprogrammet. Ingen vet ännu vad det innebär. Åtminstone ingen som vågar säga någonting i alla fall. Så här har vi då en osäkerhetsfaktor. Men skulle det här kunna lösa problemet? Ja, hittills kanske har bidragit till i snitt några tusen lägenheter per år. Om vi utgår från att hälften av de här skulle ha byggts ändå. Några siffror och indikationer när vi har ringt runt lite grann tyder på att det kan vara
mer än 50%, kanske 60% som hade byggts ändå. Så då handlar det om att det här tillför kanske 3-4 000 lägenheter per år som inte annars byggs. Och framförallt då på orter som där ska säga, marknaden är svagare. Inte i storstäderna. Jag visar siffrorna på markkostnaden har stigit. Det bidrar till att det är svårt att få råd att använda investeringsbidraget. Det är framförallt i våra större städer ute i landet och mindre tätorter. Skövde är bäst i Sverige på att ta emot investeringsbidraget. Jag tror att 257 miljoner man har fått i fjol. Medan Stockholm låg på 127 miljoner under den här tiden fram till 2018. Det indikerar väl någonting vem som drar nytta av investeringsbidraget. Alltså ett antal bostäder blir byggda i områden där man annars inte har haft marknadsförutsättningar att bygga. Jättebra kanske man tycker, men det är inte där huvudsakliga bostadsbristen ligger. Den andra frågan man kan ställa sig det är också de som flyttar in i de här bostäderna. Är det de som har de sämsta ekonomin eller är det de som står längst fram i kön, vilket oftast är den präktiga medelklassen? Okej. Slutsatserna är ju då att investeringsbidraget kan, beroende på hur man utformar det, bidra marginellt till att höja bostadsbyggandet. Men som ni förstår så krävs det betydligt i fall kraftigare finansiella muskler. Vi ser också att pensionskapitalet och börsbolagen kan bidra också mera. Men man är ju första hand inriktad från pensionskapital att investera i befintliga beståndet. Varför det? Jo, alternativet är mer riskfyllda placeringar och alternativet är också statsobligationer med dålig avkastning. Alltså söker man säkra placeringar där man får en låg men säker avkastning. Då är det befintliga hyresbeståndet det man är första hand attraherad av. Och de privata bolagen har byggt mycket men kommer också ha svårt att kunna höja sin produktionskapacitet. Och allmännyttan ser vi också. Om man inte ska börja sälja så har man begränsade möjligheter generellt sett att kraftigt öka sitt byggande. Och inte minst med tanke på att man har också stora renoveringsbehov. Vi hoppar till nästa bild här. Här visar bara siffrorna över hur utlåningen till bostadsfastigheter ser ut. Till bygg- och fastighetsbolag och till bostadsrättsföreningar och också hur stor andel som bankernas utlåning ligger just på bostadslån. Och ni ser också här finns en ganska stor andel just i bostäder. Och pensionsbolagen som jag nämnde kan sannolikt öka sina insatser. Men frågan är då, det som är nyproduktion, det man vågar satsa på nyproduktion som alltid är mer riskabelt än det befintliga beståndet. Finns det ett kundunderlag som kan ta och betala de här hyrorna? Och då har vi försökt räkna fram också hur ser finansieringsbehovet ut fram till 2025. Vi har gått igenom olika bedömningar, hur mycket måste man bygga. Kommer fram till att ungefär 400 000 är rimligt när man tittar på Boverkets analyser, Bostad 2030 och en del andra aktörer som har räknat på det här. Det ger ett finansieringsbehov på 1700 till 2000 miljarder kronor. Och skulle då öka hyresrättens andel som idag är 37% av nyproduktionen till 55%. Så skulle bara behovet hos alltså hushållens skuldsättning skulle bara minska med 150 miljarder. Och det är alltså på totalen ganska liten effekt. Och det är alltså en ganska marginell dämpning av hushållens skuldkvot. Så att du måste alltså ha en mycket, mycket kraftig ökad utlåning då i bankväsendet till privata och kommunala bostadsföretag för att kunna öka hyresrättens andel av bostadsproduktionen. Och då vet vi att det finns då stora finansiella restriktioner på banksystemet för att kunna klara en sån sak. Och därför är inte heller det realistiskt. Ja, här ser ni de här slutsatserna som jag var inne på. Vi kan få mera kapital från pensionsbolagen, annuitan kan öka något, men det finns begränsningar och investeringsbidragen spelar en marginell roll. Och frågan är ju då, även om man har resurser och muskler att bygga nytt, finns det tillräckligt många människor som kan efterfråga de hyresnivåer som det handlar om då, både i större städer men också medelstora städer? Tack. Ett centralt, vi har blivit beordrade att gå upp på scenen, annars så syns vi inte i kameran. Jaha. Så att vi får väl sent om sidor göra entré för kameran där borta.
Ett viktigt spår i debatten rör sambandet bostadsbyggande och skuldsättning i olika avseenden. Det är inget nytt för er som lyssnar. Det finns stort fokus från Riksbank och Finansinspektion på just hushållens skuldsättning. Och inte minst så brukar man ju framhålla att om räntorna skulle stiga, då finns det en risk att hushållen får ekonomiska problem. Det skulle kunna utlösa ett konsumtionsfall och leda till problem i samhällsekonomin. Det märkliga är att ingen har ställt sig frågan vilka konsekvenser skulle du få om räntorna skulle stiga, vilka konsekvenser skulle du få för hyresrättsbyggandet om räntorna skulle stiga och vilka konsekvenser får det om man vidtar kreditrestriktioner i det finansiella systemet som gör att bolagen måste allokera mer eget kapital. Det har vi undersökt. Och då konstaterar vi att för det första, det har skett ett antal åtgärder redan under senare år som har lett till förändringar delvis under radarn. Jag sa till Finansinspektionen för ett par år sedan, ni tittar ju överhuvudtaget inte på vad som sker i den kommersiella fastighetssektorn. Och så börjar man efterhand göra analyser och så ser man att det finns ett antal saker att studera även där. Jag tycker att man beskriver problembilden fel, men lika fullt. Det som har skett, det är att parallellt med att hushållen har drabbats av restriktioner så har också bankerna drabbats av restriktioner. Det är krav på högre eget kapital, det är skärpta krav på vad som får räknas in i kapitalet och man har också infört nya regler för beräkning av riskvägda tillgångar, så kallade riskvikter. Det här är ett resultat av internationellt regelverk, men som Bankföreningen har visat i en särskild analys så är det inte bara så att Sverige har varit allra snabbast med att implementera alla dessa regler. Vi har dessutom slagit rekord i Europa när det gäller att lägga till egna restriktioner som gör att, så att säga, kreditkranen i banksystemet har smalnat av. Detta samtidigt som vi faktiskt har Europas mest solventa banker. Nu aviserar man, trots att fastighetsbolagens skuldsättningsgrad har minskat, jag tog bort den bilden för det var så många bilder ändå, så menar Finansinspektionen att det finns risker i när det gäller de kommersiella fastighetsbolagen och aviserar nya makrotillsynsåtgärder. Då skulle i så fall bankernas kreditkran stramas åt ytterligare och man får då gå ut på obligationsmarknaden i ännu större utsträckning. Vi har, för att sammanfatta de här två resonemangen, krav på ökat kapital som ju blir en följd av att det blir sämre tillgång till lånat kapital respektive effekterna av stigande räntor. Jämfört det, analyserat effekterna av det i nyproduktionen, och det är viktigt att understryka nyproduktionen. Stigande räntor får ju inte direkt samma effekt i beståndet eftersom där har vi förhandlade hyror, men för nyproduktionen har vi ju olika typer av hyressättningssystem som i grunden går ut på att man ska kunna få ersättning för kostnadsökningar. Här kan man alltså konstatera att om andelen eget kapital skulle öka från 25% som vi hade för några år sedan ner mot 50%, det ligger idag på 60-65% lånat kapital, ja då får det stora konsekvenser. En sån här förändring från 25 till 50 innebär givet oförändrade avkastningskrav att hyrorna måste öka med ungefär 40% i nyproduktionen. Och effekten av 2% räntehöjning får samma effekt. Och översätter man det då till hyran per kvadratmeter år, alltså allra längst ner, så betyder det att en bostad som idag i Stockholmsområdet kräver en hyra på 1900 kronor per kvadratmeter år, i ett sånt här scenario skulle behöva kosta 3000. Och det är ju alldeles uppenbart att då får det väldigt stora konsekvenser för efterfrågan. Så vi har då analyserat konsekvenserna för efterfrågan i en särskild modell. Det här är inte Veidekkes modell, det är Evidens modell som Ted har ställt till förfogande. Där man med utgångspunkt från ett antal variabler analyserar hushållens så kallade köpkraftiga efterfrågan. Och den här måste man ju då sätta ihop med det utbud vi har haft under de senaste åren. Vi har haft ett ganska stort utbud i våra regionstäder och en del mellanstora städer ute i landsorten. Jag behöver inte räkna upp alla här, men vi konstaterade redan i den marknadsrapport vi gav ut föregående år att i de städer som man har stimulerat utbudet mest, Örebro, Växjö, Uppsala, Linköping, några ställen till, så ser vi en kraftig nedgång i byggandet nu, vilket vi redan i den analysen menade pekade mot att efterfrågan är nog tunnare än vad många tror. Och då har vi gått ner lite djupare den här gången och tittat på kötiden. Vi har tittat på ett par kommuner och vi lyfter fram då framförallt Helsingborg som ett exempel på en kommun där man har ökat utbudet kraftigt under senare år. Och då upptäcker man att i Helsingborg, i nyproducerad hyresrätt, så är alltså kötiden
Du kan alltså få en nyproducerad bostad i Helsingborg inom ett år. 82% utav inflyttande hade mindre än ett års kötid, vilket betyder att du har vissa ingen kötid alls. Det här är ju genomsnittliga tal. Det visar alltså någonstans, eller det antyder i varje fall, att det finns en hög priskänslighet i hyresrätt, och den antyder också att ökad efterfrågan av nyproducerad hyresrätt kräver klart lägre hyror än vad man kan erbjuda idag. Detta påverkar naturligtvis investeringsviljan, och det betyder att då måste man börja fundera på hushållens preferenser. Och det har vi gjort då i ett särskilt avsnitt, hushållens preferenser. Och då har vi studerat ett stort antal undersökningar som Hyresgästföreningen har gjort, Boverket, SCB och så vidare, och konstatera att en majoritet vill äga. Det gäller även unga vuxna. Och när det gäller då hushållens preferenser för nyproducerade hyresrätter så är den ganska låg. Och vi har också analyserat hyresrätt och politisk hemvist. Vi kan konstatera, det här är alltså en boverksundersökning, att 80-85% föredrar att äga i hela populationen, hela landet. Vi kan konstatera utifrån SCB-siffror att unga vill på sikt bo i villa eller bostadsrätt. De närmaste åren så vill man bo i hyresrätt, men sen vill man på sikt flytta till ägda bostäder. Skulle du vilja äga ditt boende har vi undersökt utifrån ett antal olika parametrar, och det här är alltså politiska sympatisörer till olika politiska partier. Här har vi redovisat en undersökning som frågar sympatisörer i olika partier som idag bor i hyresrätt. Skulle du vilja äga ditt boende? Och i alla partier utom Vänsterpartiet så svarar en majoritet att man skulle vilja bo i ägda bostäder. Jag tycker det ändå är lite intressant på tal om hur det låter i den politiska debatten och apropå preferenser för ägt respektive hyrt boende. Det är naturligtvis så att det är boendekostnaderna och boendeutgiftsandelen som spelar en väldigt stor roll. Och det konstaterar vi tydligt i det här preferensavsnittet. Jag vill vara tydlig på att man kan dra olika slutsatser av den här delen i rapporten. Man kan dra slutsatsen att det här beror på att hyrorna är höga. Skulle de vara lägre så skulle preferenserna öka. Men det kan också vara relaterat till andra skäl. Vi tar inte ställning till den analysen, men konstaterar att det finns ett samband dock mellan lägre preferenser och höga hyror. Och den här bilden illustrerar vad det är frågan om. Skulle vi dessutom sen ta villor så svarar de för en boendeutgiftsandel över hela beståndet på 14% ungefär. Och skillnaden i boendeutgifter blir ju då väldigt tydlig när man analyserar exakt lika projekt i bostadsrätt respektive i hyresrätt. Skillnaden är ofta 30-50% skillnad till hyresrättens nackdel. Och då är frågan, vad beror då detta på? Ja, det är klart att det kan vara många olika skäl till varför man vill bo i ägt boende. Det kan ju vara för att man vill ha makt över sitt boende, man vill påverka själv hur man ska rusta upp och liknande saker. Eller man vill bo i hyresrätt för man vill ha ett fullserviceboende. Men det är klart att det är en viktig sak också de ekonomiska omständigheterna. De här bilderna visar helt enkelt på hur viktigt det är vad det egna kapitalet kostar. I den första hittar ni en boendekostnad hyresrätt, alltså där man lånar alla pengarna och inte, ska vi säga, ha något eget kapital. Och då får ni en boendekostnad som är något lägre än ett scenario som är mer realistiskt, det vill säga en boendekostnad vid en hyresrätt där man belånar till 70%. Och sen så tittar ni på de andra bostadsrättsexemplen på när människor då går med egen insats självklart och lånar själv och får göra avdrag för sina räntor, men framförallt inte, ska säga, satsar eget kapital som man vill ha en avkastning på, utan man bor ju upp sin egen insats och då får du helt enkelt lägre kostnader. Och det är ju så att ska jag få en person att riska pengar i ett hyresrättsprojekt och satsa eget kapital, så är det alltid dyrare än om jag satsar pengar ur min egen sparkonto för att bo i en bostad. Och då får ni tänkt de här skillnaderna i boendekostnaden. Det egna kapitalet kostar pengar och det glömmer ofta bort den här diskussionen. Och ju mer lånat kapital man kan ha från investerare sida, desto lite billigare blir det. Och ju mer eget kapital man tvingar fram, desto dyrare blir det. Och självklart måste man hitta en vettig balans däremellan så att det inte det blir, ska vi säga, riskfylld skuldsättning. Och då har vi kommit fram till Jan Jörnmark. Ja. Vad är det som händer på marknaden? Vad är det som har gjort att preferenser för ägt boende har ökat? Ja, ska jag vara akademisk här då, som Lennart brukar kalla mig. De här siffrorna finns också i en separat på bostadspolitik.se och en
Och det jag fick tillfälle att göra här, det var att titta på några samband som har intresserat mig länge. En känsla jag har haft länge, men som har varit väldigt lite undersökt. Och det här är egentligen, skulle jag säga, orsaken dels till att preferenserna har blivit det som de var i den här sista, i den här bilden som fanns av politiska partier och så vidare. Och för den delen också tror jag att i de här graferna så kan man se varför den bostadspolitik eller den inriktning på bostadsbyggande som vi har idag, varför den har en viss tid. Alltså, det vi ser i grafen här, det är alltså utvecklingen i nominella termer utav kostnaden för att bo i en månadsavgift eller hyra per kvadratmeter i bostadsrätt, hyresrätt och så vidare. Den nedersta prickade linjen där, det är månadskostnaden för att bo i en bostadsrätt sen tidigt 1990-tal. Ni kan se hur den till och med i nominella termer faller över den här tiden. Ifrån ungefär 650 kronor per kvadratmeter år till idag 630. Den där ligger i början på 1990-talet på samma pris, samma kostnad som flytta in i en nybyggd hyresrätt. Och då fanns det ju också till 1990-tal väldigt lite preferenser för att flytta till bostadsrätter. Det hade också rykte om sig att vara dyrt och vara osäkert och så vidare. Och sen så rör sig de här två linjerna i fullständigt olika linjer. Och det handlar ju självklart om att när man flyttar in i en bostadsrätt, som Stefan var inne på här, så bär man en betydande del av kapitalkostnaden själv. Egentligen blir ju bostadsrättens värde skillnaden mellan kostnaden för att bo i en bostadsrätt nominellt och bo i en hyresrätt. Det är vad man kan låna upp. Men det är enorma skillnader. Och det betyder att den som kan låna pengar relativt billigt och inte fullt ut, ja, den kommer att bo allt billigare i en bostadsrätt. Och det kommer att vara fallande över tiden också. Kan se det här också i den. Här har vi en kvot, bostadsrätt, hyresrätt. Man kan se hur inledningsvis här tidigt 1990-tal så är det dyrare att bo i en bostadsrätt än en hyresrätt. Det här faller oavbrutet. Idag ligger detta på en tredjedel ungefär. Det skapar en fantastisk möjlighet att låna pengar för den enskilde som får göra det efter de här olika kapitalmarknadsregleringarna. Här har vi samma kvot för bostadsrätter och äldre hyror. Här kan man se hur oerhört mycket dyrare det är i början på 1990-talet att köpa sig en ny bostadsrätt jämfört med att bo i en begagnad hyresrätt. Och då är det ju också så att det finns ingen naturlig preferens för att bo i en bostadsrätt. Det där faller oavbrutet därför att hela tiden när vi får stigande byggnadskostnader över 1990-tal, 00-tal, 10-tal så faller det på hyresgästen. Det här finns en helt annan möjlighet naturligtvis i nyproduktionen av bostadsrätter. Vad leder det till då? Ja, det leder till, här har vi räknat på vad är det teoretiska värdet i en nybyggd bostadsrätt. Om man då tar skillnaden mellan den här skillnaden som vi såg här. Skillnaden mellan hyresrätten och bostadsrätten. Och sen fullbelånar vi. Det handlar ju idag om 1600 kronor per kvadratmeter år som vi kan fullbelåna. I så fall så får vi ett teoretiskt bostadsrättsvärde. Ni kan se, för det är den röda linjen där, man kan se hur det där teoretiska värdet på bostadsrätter är ganska lågt ganska länge. Men det stiger med de ökade hyrorna i nyproduktionen. Det innebär ju att en bostadsrätt får idag oavbrutet högre värde. Därför att nyproduktionen av hyresrätter ökar helt oavbrutet i priset. Och här har vi det teoretiska värdet, det här är Stockholm. Så kan man se om det teoretiska värdet då, där vi har räknat på en full upplåning och sen statslåneränta plus 2%, om det här är orealistiskt. Och då ser man i den här, där den gröna linjen som är vårt teoretiska värde. Då kan man se att det väldigt länge var billigt att bo i en bostadsrätt. Och sen så ser man hur den gröna linjen får en allt bättre anpassning under 00-talet därför att människor anpassar sig. Man ser att det är billigare om man lånar pengar och flyttar in i en bostadsrätt. Och sen ser man något radikalt som händer när regleringarna kommer 2010. Den här gröna linjen far iväg. Vad handlar det om? Jo, det handlar om att på slutet här så har det blivit, vi har nyproduktionshyror på 2200 kronor per kvadratår. Vi har däremot nyproduktionsavgifter i bostadsrätter på 610 kronor. Det skiljer enormt mycket, 1500 kronor per kvadratår. Samtidigt faller räntorna. Värdet, den gröna linjen, ökar både på grund av en ökad avstånd mellan att man inte har en preferens för att betala den dyra hyran och de fallande räntorna.
och då far värdet iväg någonting alldeles oerhört. Och det vi ser då, det är ju att det har avlägsnat sig från de reala priserna. Den blå för hela Storstockholm, den blå för innerstaden i Stockholm, den röda för hela Storstockholm. Det är ett enormt skrapp där. Det betyder ju att den som idag köper någonting, jag menar, den får ett oerhört värde. Den kan bo väldigt billigt, vilket stämmer också. Varje gång som man har räknat på en lägenhet de sista åren, när någon har mött flytta in, så blir kostnaderna inte speciellt mycket mer än hälften av en nybyggd hyresrätt. Det där finns naturligtvis på många ställen. Det finns naturligtvis på många ställen i Sverige, och ju mer man bygger i mellanstora orter där det finns ett bra utbud av billiga bostadsrätter, desto större kommer problemet att bli att hyra ut i Helsingborg eller Örebro eller var som helst också. Och det finns ofta villor väldigt nära som inte är speciellt dyra, och räntorna fortsätter att falla. Och där finns marknadsbegränsningen helt enkelt. Och det skapar då i sin tur, det här är ju egentligen det som provocerar mig till att börja räkna på allt detta. Det var Hyresgästföreningen som tog fram i en rapport där Stefan var med förra år också. Den förändrade preferensen som har funnits för hyresrätter i olika inkomstkvintiler eller i olika inkomstskikt i Sverige sedan tidigt 1990-tal. Och det fantastiska man kan se där, det är att tidigt 1990-tal så är det lika många i den översta inkomstkvintilen, alltså de allra översta inkomsttagarna, som bor i hyresrätt som den lägsta inkomstkvintilen. Det beror ju på att man inte hade någon självklar anledning till att skaffa sig en dyr bostadsrätt. Och titta sen hur den översta kvintilen då rör sig allt längre neråt. Det är allt färre som längre vill bo i en hyresrätt. Man beter sig rationellt helt enkelt, därför att det är mycket billigare att bo i en bostadsrätt. Och sen ser vi vad som händer med de som har de sämsta inkomsterna, som bor allt mer i hyresrätter. Och sen kan man ju se när de här när regleringarna börjar införas 2010. Kan vi se hur de tre lägsta inkomstkvintilerna allt mer tycks. För även de är på väg mot ägt boende under 0,5-10. Men det är de naturligtvis som har svårast att klara dagens kapitalkrav. Och det är därför som det är de som kommer att befinna sig i hyresrätterna. Vilket också, och där är en svaghet, det är de som har de inkomstgrupper som har de sämsta inkomsterna som kommer framför allt att bo i hyresrätterna. Och hyresrätterna blir allt dyrare. Den efterfrågebegränsningen tror jag är det som kommer att knäcka hela det här hyresrättsinriktningen under de närmsta 5-10 åren. Och alla tecknen finns där redan. Och det var väl det akademiska bidraget. Stefans tur igen här, politiska bidrag. Som sagt var, här har vi en stor majoritet föredrar att bo i villa eller bostadsrätt, har vissa olika undersökningar. Ägt boende ger lägre utgifter och fastighetsägarens pris för eget kapital ger högre hyror. Då är frågan också, vad finns det för alternativa modeller? Ute i Europa pratar man ju mycket om social housing. Finns olika varianter på det temat. Ett uppmärksammat fall är ju Wien-modellen. Där har man man tillåter folk att tjäna ganska mycket för att få bo i de subventionerade bostäderna. Och då gjorde vi alltså en liten kalkyl och undersökning, vad skulle det här innebära? Och där har man då vissa kriterier då, man ska ha vissa behov för att, och man ska ha vissa inkomster man får maximalt uppnå för att man ska kunna få de här bostäderna. Och då ska man ha en hyresnivå ungefär med det befintliga beståndet som finns i övrigt. Och då skulle det här skapa då en bättre boendemiljö och mera, ska vi säga, rättvisa villkor. Vad skulle det innebära om man ska tänka sig en liknande modell i Sverige? Ja, då gjorde vi en kalkyl på detta. Om du ska subventionera ner nyproduktionen till det befintliga beståndet, ungefär 1100 kronor per kvadratmeter och årshyra. Och du ska bygga ungefär 30 000 bostäder, så skulle det ge en offentlig finansiell kostnad på 47 miljarder. Och det är motsvarande för 1% av BNP, och det är ungefär vad som Wien-modellen kostar Österrikes offentliga finanser. Och då förstår ni ungefär storheten när vi talar om 3 miljarder som går till investeringsstöd som det är politiskt bråk om i Sverige. Här skulle krävas 47 miljarder för att på något sätt genomföra en Wien-modell i Sverige, exempelvis i Stockholm eller i hela landet. Och det illustrerar storheterna och de offentliga finansiella effekterna och vilka typer av begränsningar vi har att hantera för att försöka möta utmaningen med fler bostäder till vettiga priser. Tackar, då går vi in för avrundning. Som jag sa,
fokus på den här rapporten har, i den här rapporten har varit att ta fram fakta. Att gå på djupet med ett antal centrala frågeställningar för att på det sättet tillföra debatten mera substans. När vi då hade gjort den här rapporten, då tittade vi varandra i ansiktet och sa vi, jaha, vad drar vi för slutsatser av det här då? Och så hade vi en några timmars diskussion om det. Och utifrån det så summerade vi och sammanfattade vi oss på följande sätt. Det första som är alldeles självklart och som debatten har väldigt svårt att fånga upp. Ökat byggande medför ökad skuldsättning. Det är väldigt svårt att få det politiska systemet att riktigt förstå det. Men det är så det är. Det spelar ingen roll om vi bygger villor, bostadsrätter eller hyresrätter. Den medför ökad skuldsättning. Vi borde istället ställa oss frågan, var vill vi att skuldsättningen ska hamna? Var medför den mest balanserade risker? Eller hur kan man balansera skuldsättningen på olika sätt? Men föreställningen att man kan bygga bostäder utan skuldsättning, den vilar inte på fakta. Hyresrättsbyggandet kan alltså öka något, konstaterar vi, men det är väldigt osannolikt att det kan kompensera för fallande bostadsrättsbyggande. Det betyder alltså att om restriktionerna fortsätter att fungera på det sätt de gör idag, om det blir fortsatt svårt för svaga grupper att ta sig in på ägarmarknaden, så kommer bostadsbyggandet att minska. Vi kan konstatera att när det gäller allmännyttan så begränsar eget kapital och renoveringsbehov deras möjligheter att expandera. Det är inte så att Kommuninvest saknar kapital eller har svårt att låna upp kapital. Det kommer Thomas Werngren säkert att kommentera. Utan problemet handlar om eget kapital och möjligen om de som bostadsbolagen och Kommuninvest refinansierar sig emot eller har som säkerheter, nämligen kommunernas balansräkningar. För att kunna öka så måste man alltså därmed sälja. Och det är en diskussion man skulle kunna ha givet rådande omständigheter. Det kanske är så att allmännyttan ska vara en motor för bostadsbyggande och sälja i samma utsträckning som man bygger. Då fyller man ju en annan typ av funktion, men det är en annan debatt. Sen kan alltså pensionskapitalet bidra med mer. Vi säger i rapporten, givet de undersökningar vi gör, att man skulle säkert kunna öka med 250 miljarder. Men baserat på vår undersökning så håller inte vi det för sannolikt att man skulle växla spår och gå över till mera nyproduktion. Särskilt inte i storstäderna, där det finns ett antal osäkerhetsfaktorer kring nyproduktion av hyresrätter. Utan man kommer sannolikt att fortsätta att köpa förvaltningsfastigheter. Det är alldeles självklart att hyrorna påverkar efterfrågan och när fastighetskapitalet ser vad som händer med hushållens preferenser och hur tunn efterfrågan är, så är det sannolikt att det kommer att påverka investeringsviljan. Vi kan konstatera att hyresrätten är absolut lika känslig för stigande räntor som det ägda boendet, men det slår naturligtvis igenom momentant mycket tydligare för nyproduktionen. Och vad gäller preferenser, oavsett anledning, så kan vi konstatera att en stor majoritet vill bo i villa eller bostadsrätt. Och slutligen att vindmodellen är dyr. Inte så att jag egentligen kan tycka att 1% av BNP skulle vara ett avgörande skäl att säga liksom nej till vindmodellen. Varför skulle inte en social bostadspolitik kunna kosta 1%? Det kostade mer en gång i världen. Men man kan ju fråga sig, hur ska i så fall ett ökat åtagande från samhället se ut? Ska det ske direkt över statsbudgeten? Ska det ske via en husbank? Ska det gå mot hushållen? Ska det gå mot fastighetsbolagen? Hur utformande mest träffsäkert mot de grupper som har behov? Den debatten saknas ju helt och hållet. Så att den viktigaste invändningen mot vindmodellen är kanske inte att den är dyr, utan att den träffar inte med den träffsäkerhet som man skulle önska. Det är min personliga uppfattning i varje fall. Så det är våra slutsatser. Och därmed så är det dags för den hostande moderatorn att skicka ner oss och ta upp panelen. Ja, ni skulle egentligen ha fått ett par följdfrågor. En applåd. De skulle egentligen ha fått ett par följdfrågor, men då de drog över tiden en del så sparar vi dem till slutet om utrymme ges. Så att ni kan slå er ner eftersom att jag som bestämmer uppe. Vad sa du? Ja, skulle vi kunna få upp borden? Jag ursäktar verkligen. Det var ju olyckligt att jag fick en attack just nu när jag skulle börja prata igen. Och så ska vi välkomna panelen upp på scenen. Och då har vi alltså Ilja, Sofia och Susanna och Thomas. Varmt välkomna upp. Här. Oj, på tårna. Pang i bygget. Härligt. Stå bakom alla. Ja, precis.
Jag tänkte så här, att vi skulle börja med att ni får en minut per person att berätta lite om er själva och ert uppdrag, så att säga. Varför ni står här på scenen. Susanna får börja. Trevligt. Susanna Höglund heter jag. Jag finns på Sveriges allmännytta till vardags. Det är Sabo före detta som nu har bytt namn. Jag är chefsekonom och tillika ansvarig för ekonomi och juridik på Sveriges allmännytta sedan 2 år tillbaka. Sveriges allmännytta, vi har 314 medlemsföretag runt om i hela Sverige. Över 800 000 hyreslägenheter har vi bland våra bolag. Det vill säga vi står för ungefär 17% av bostadsmarknaden totalt sett i Sverige. Våra fastigheter motsvarar ungefär 750 miljarder i världen idag. Och vi kan ju konstatera att vi har byggt mycket de senaste åren. Det är 9000 lägenheter och som sagt, som man har konstaterat tidigare, vi har onekligen byggt ungefär i takt med det vi kanske på sina ställen har sålt också. Så vi är ju aktiva fastighetsförvaltare. Ja, Sofia Mattsson Lindahl heter jag. Jag är vd på Rikshem. Det låter ju fjuttigt när du pratar om mängden lägenheter som ni hjälper till och supportar. Vi är ett fjuttigt bolag. Vi har ungefär 29 000 lägenheter. Vi ägs av pensionskapital så att vi kände att vi fanns med i rapporten här. Och vårt uppdrag är ju att vi ska vara en viktig, stabil del i pensionskapitalet. Vi ska avkasta på ett väldigt kontrollerat sätt. Så att det är inte spekulativt utan det är långsiktigt. Och vi ska också verka hållbart. Det är viktigt för våra ägare och det är viktigt för oss som företag och självklart våra hyresgäster. Och Ilija Batljan heter jag. Jag är vd och grundare av Samhällsbyggnadsbolaget. Vi äger samhällsfastigheter i Sverige, Norge, Finland och Danmark. Och hyresrätter i Sverige. Vi har idag drygt 11 000 hyresrätter i Sverige och är därmed näst största noterade bolag när det gäller hyresrätter. Och det visar lite hur fjuttigt det hela är. Det vill säga att den här sektorn har historiskt dominerats av allmännyttan och alla de bolag som finns idag är fortfarande relativt små. Thomas Wärngren heter jag, är vd för Kommuninvest. Det är ett verktyg för den kommunala sektorn, samverkan. Om ni tänker vad Riksgälden är i förhållande till staten så är vi kommungälden i förhållande till kommuner. Det är lite mer frivilligt hos oss, det är lite mer tvång i Riksgälden. Men det är i princip vad vi gör. Vi har en balansomslutning idag på, ja, den närmar sig 500 miljarder. Utlåningen är nästan 400 miljarder. Så att för ungefär 225 kommuner så finns det ingen annan upplåning än upplåning via Kommuninvest. Vi kan titta på de här lite större som kan gå i obligationsmarknaden. Ja, de har alternativ. Men ska man göra en riktig jämförelse så vi är den enhet i kommunsektorn som lånar absolut billigast. Jag vet att det finns en del i de här större kommunerna som säger att vi lånar lika billigt som Kommuninvest. Det gör de inte, så kan vi ta diskussionen därefter. Men det, som sagt, det här är en frivillig samverkan och det är väldigt viktigt det här att man ska inte gå in i Kommuninvest som tvång. Det är en frivillighet och det är viktigt med det kommunala självstyret. Men som sagt, av 310 kommuner och regioner så är drygt 280 medlemmar. Och jag brukar säga så här att vi har medlemmar och sen har vi blivande medlemmar. Så att det är bara en tidsfråga. För kommunsektorn har inte råd att slösa på pengar. De är där för sina kommuninvånare. Det är vackert med monopol. Ja, men det är inte monopol. Det är, om man säger som så här att varför kom Kommuninvest till? Jo, det var för att slå sönder oligopolet, det vill säga bankmarknaden. Vi är ju ingenting annat än 280 kommuner som samverkar. Vi gör varken mer eller mindre än vad de här kommunerna skulle göra själva.
Så man kan säga att vi förenar kommunsektorns egen kreditvärdighet. Men de har inte beställarkompetens, de har inte likviditet. De kommer inte åt internationella investerare. De har de här 4-5 aktörerna i Sverige att vända sig till. Det här bröt man sönder med Kommuninvest. Och det är väl egentligen det jag ska prata lite grann om senare. Skulle du inte bara kunna förtydliga en gång för de som inte har hört om Kommuninvest och sådär innan? Hur fungerar liksom kedjan kommun, Kommuninvest, allmännyttiga bolag? Liksom, hur funkar det? Ja, här ska jag då vara noga och säga att den här rapporten då, den pekar väl kanske inte riktigt på den här skillnaden man måste göra mellan kommuner och de kommunala bolagen. Det är sant att de kommunala bolagen har kanske brister i det här med eget kapital i förhållande till vad de ska investera. Men kom ihåg att kommunerna har ett bostadsförsörjningsansvar. Det har inte det kommunala bolaget. Det kommunala bolaget är bara ett verktyg bland alla andra verktyg för att uppfylla det kommunala bostadsförsörjningsansvaret. Vilket innebär att skulle det vara nödvändigt så kan kommunerna tillföra kapital till bostadsföretagen som de äger för att öka byggnaden. Det är inget beslut som det allmännyttiga bolaget kan ta, utan det kommer då till ägaren. Så att här finns det ju då en koppling mellan Kommuninvest som är kommunens verktyg. Och kommunens verktyg, kommunen har också allmännyttan som verktyg. Och vi lägger oss inte i den diskussionen som man har i kommunkoncernen. Det är inte vår roll, det måste kommunen själva ta ansvar för. Men att det finns kapital om man skulle vilja, absolut. Men det kan jag säga att när jag är ute och pratar med de kommunala företrädarna så är det snarare diskussion om vilken exponering man vill ha gentemot bostadsmarknaden. Ta Luleå till exempel som hade 90% av hyresmarknaden. Självklart ska de sälja av en del av allmännyttan så de får en fungerande bostadsmarknad. Men ja, frågan är inte kapitalet, frågan är strukturen. Där har vi fått lite inledande kommentar också på rapporten från din sida och jag tänkte att det skulle vara ja, första frågan vet. Till er annars. Så att jag frågar Ilja, vad har du för reflektioner när du har hört presentationen av rapporten och sådär? Ja, men min första reflektion är, ska det behövas ett antal kloka människor för att skriva ihop självklarheter? Att efterfrågan, att priset, att efterfrågan påverkas av priset. Det var den första som jag lärde mig så när jag började plugga en gång i tiden. Så jag kände att det där var så fast, så Einsteins relativitetsteori, så att det ska inte behövas stora rapporter för att slå fast detta. Däremot det som slår mig och det som jag tror uttrycktes när den akademiska kraften berättade om den regressiva politiken. Jag skulle säga att det som rapporten visar på ett utmärkt sätt, det är att kreditrestriktionerna är faktiskt inte samhällsutjämnande, utan de leder till stora klyftor, och jag skulle till och med kunna skärpa upp den här termen regressiva och säga konservativa. Vi har idag i Sverige 8 konservativa partier. Till och med Vänsterpartiet driver att man ska avskaffa ränteavdraget, trots att ränteavdraget skulle slå starkast mot de som är fattigast. Därför de som är rikare skulle samtidigt kräva att man minskar kapitalskatterna för att få den relationen som hänger ihop. Så att det är väldigt... Det är en stor förtjänst från rapporten att visa på självklarheter och samtidigt visar i vilken situation vi har hamnat i, där vi har en politiskt läge som är tyvärr väldigt, väldigt konservativ med stora konsekvenser framförallt för unga generationen. Och jag kan bara berätta, jag är en av mina jurister. Han är välutbildad, hans fru är läkare. De kan inte köpa en lägenhet på grund av kreditrestriktionerna, trots att deras framtida kassaflödeskurva är egentligen väldigt starkt. Det betyder att du får en stor inkomstöverföring
från de unga, från de som ska göra sin dröm och kunna växla upp i karriären till de som har eget kapital. Därför det finns också en annan självklarhet. Om det ska in mer eget kapital, då ska priset på eget kapital stiga. Det är också en enkla ekonomiska samband. Så att, tyvärr har vi en ekonomisk politik som trycker ner bostadsmarknaden till helt ohållbar situation. Så jag tror inte att det kommer att byggas varken hyresrätter eller bostadsrätter. Det är väldigt enkelt. Det är bara att titta på och se hur kurvorna ser ut. Och sen sist måste jag också... Vi har under 10 år lyssnat den här... Vad hände om räntan stiger? Och under den tiden, under frågan vad händer om räntan stiger, har vi straffat ett antal unga människor att de har inte kunnat låna billigt och på det sättet stötta upp sin långsiktiga förmögenhetsuppbyggnad. Alltså det är ett antal myndighetspersoner, det är ett antal tjänstemän och den politiska omgivningen som ska faktiskt berätta för dagens ungdomar. Vi har extra beskattat där. Och det som är ofattbart för mig är att riksdagen skulle aldrig överlåta beskattningsrätten till tjänstemän. Effekten av kreditrestriktionerna är lika effektiv på din personliga ekonomi som beskattningsrätten. Men det är ingen jävel som ansvarar för detta i val. Och det är ett stort demokratiskt problem. Mm. Sofia. Ja. Tack. Det jag reflekterar över i rapporten, jag tycker det är en väldigt bra rapport. Jag saknar en del och det är problematiken kring den produktionskostnadsökning som vi har haft och markkostnaderna. Det glider lite snabbt förbi i den här rapporten. För att skulle vi inte haft de kostnadsnivåer som vi har idag så tror jag att vi skulle kunna träffa betydligt större marknad än vad vi gör. För i dagsläget är det precis på håret att man kan klara av att räkna hem nyproduktion i många delar av landet. Så jag tycker det här är ett kontinuerligt bekymmer som vi liksom har sett bara tuggar i oss det. Det har hållit på väldigt länge. Den delen tycker jag är bökig och liksom bara gilla. Men sen tycker jag att den åskådliggör ett tillkortakommande, ett politiskt tillkortakommande. Mycket, mycket tydligt därför att man hela tiden kommer till det här att vi måste bygga billiga hyresrätter. Det är en standardfras som jag har kommit att riktigt, riktigt tröttna på för jag håller på med bostäder hela 90-talet, hela 2000-talet, ända fram tills idag. Och jag har hört den här termen så många gånger och det kommer aldrig att hända. Och jag tycker det är lite intressant då när vi fick se den här lite mer akademiska delen där man faktiskt ser var ligger betalningsförmågan och vilken marknad är man förväntar sig att hyresrätten ska möta. Och vi kan konstatera att den marknad vi möter, det är den som, om inte kreditrestriktionerna hade funnits, det är den delen som hade gått till bostadsrätter. Så på sätt och vis kan man väl säga att det har gynnat hyresrätten just nu vad gäller nyproduktion, att det har varit tufft för unga att komma in på en bostadsrättsmarknad. Därför att där har vi, när vi tittar på vår inflyttning i våra nyproducerade lägenheter, en stor andel av den befolkning som kommer in i de hushåll. Jättemånga unga som egentligen är välavlönade, men som inte har de ekonomiska förutsättningarna att kunna gå in på bostadsrättsmarknaden därför att de inte har kapital med sig i ryggen. Och den delen tycker jag var väldigt intressant i rapporten. Jag hoppas verkligen att det här skulle kunna vara ett avsteg för att diskutera en bostadspolitik på ett annat vis. Därför att fortsätta hävda att hyresrätten eller marknadskrafterna ska lösa den bostadsbrist som finns. Och dessutom inte tala om hur man definierar den här bristen. Det kommer inte att hända, för det har aldrig hänt tidigare, utan vi måste börja fundera på från början vad är det som egentligen krävs och vilka ska vi adressera och först därefter börja göra rätt saker. För nu är man in och pillar och drar och man sliter och fixar och man gör massa konstiga saker som inte på något sätt stimulerar till att öka den kompetens eller kapacitet som krävs för den grupp som står utanför bostadsmarknaden.
Ja. Nej, jag kan väl ansluta lite grann till föregående. Jag kan säga att jag tycker det är en intressant rapport, och det som är bra är att man faktiskt tar bostadsmarknaden mer i ett sammanhang. Vi tittar på både bostadsrätter, äganderätter och hyresrätter i ett sammanhang. Det är många gånger så att man tittar på var och en för sig utan att se, så att säga, hur hänger vi ihop. Sen, och vi känner ju igen det här, ni tittar på priselasticiteten, känsligheten i kalkyler med tanke på räntor och så vidare. Det är väl några delar jag känner att jag verkligen saknar. Där kan jag ansluta till vad Sofia sa. Var är byggkostnaderna? Och där kan vi konstatera från Sveriges allmännytta att vi har ju de senaste i en analys haft 48% prisökning i anbud under de senaste 3 åren. Och då är markkostnaderna borttagna. Och det här skapar ju naturligtvis enorma problem, framför allt om vi kommer utanför storstadsområdena där man har helt andra förutsättningar till hyresnivåer. Och sen kan man säga att priskänsligheten i hyresnivåer, den är ju ett faktum, men många gånger så sätts ju då absoluta majoriteten av nybyggda bostäder sätts ju med en presumtionshyresförhandling, det vill säga då har man ju självkostnaden, det vill säga investeringskalkylen i botten. Så därför är det svårt att, så att säga, förneka att byggkostnaderna är ju en otroligt viktig parameter också att titta på och se, så att säga, känsligheten i kalkylen utifrån det perspektivet. Sen kan jag väl i vissa delar känna att det fortfarande, vi har ju medlemsbolag i hela Sverige. De minsta är kring 50 lägenheter, de största av 27 000. Norr till söder, öst till väst. Och jag kan ibland känna att det blir ganska mycket och nyo ändå tillväxt- och storstadsperspektiv i de här frågorna. Analyserna görs där, men man växlar ut dem, så att säga, på hela Sverige. Fast vi har väldigt olika bilder och förutsättningar att förhålla oss till där ute. Och vi är ju, med de kommunala ägare vi har, så är ju vi ett verktyg också för bostadsförsörjningen. Och då kan de här förutsättningarna se avsevärt olika ut. Vilket kanske inte heller riktigt kanaliseras i rapporten, även om man har en grupp av, så att säga, landsbygd. Men mycket av parametrarna och utgår ifrån, så att säga, tillväxtorterna. Sen finns det nog ytterligare några delar som man kunde ju peka på. Det välkomnar vi också när ni tittar på kalkylen. Bostadsrätt, hyresrätt, och det är mycket dyrare att bo i hyresrätt. Där har vi ju också, så att säga, den här skattefrågan. Alltså att vi har lite ojämlika skattevillkor i de olika upplåtelseformerna. Och det där har jag accentuerat också. Och där finns det ju saker att göra faktiskt framåt för att, så att säga, öka möjligheterna till investeringar både i upprustning och nyproduktion. Så avslutningsvis, sen skriver ni någonstans att det finns ett upprustningsbehov på cirka 200 miljarder. Den känner jag inte riktigt igen i volym. Jag tror det är snarare halva om vi tittar på, så att säga, hur det ser ut enligt enkäter hos våra medlemmar. Men jag tror din bild var mer, Stefans bild var mer överensstämmande med våra beräkningar. Så att det är väl, men som sagt, generellt, det är väldigt bra med en översiktlig bild av marknaden och sen också som en utgångspunkt för fortsatt diskussion och fortsatta möjliga åtgärder. Bra, härligt. Jag tänkte vi, ni representerar ju på något sätt olika delar i branschen och hyresrättsmarknaden, så jag tänkte vi ska också ta ett varv och titta på hur ni upplever finansieringssituationen. Vad upplever du ifrån Kommuninvests sida? Hur mycket kommer ni, vad begränsar er, så att säga, finansieringsmässigt? Hur mycket mer skulle ni kunna låna ut, så att säga? Om man nu får svära i kyrkan, för jag inser att jag kanske är mer nationalekonom i den här församlingen och inte liksom på byggsidans sida, så måste jag liksom säga att få tag på kapital idag och låna ut är egentligen ingen större begränsning idag. Men vi, precis som bankernas finansiering av privata bostäder, sker ungefär till hälften utomlands. För det finns inte tillräckligt med kapital i Sverige för att försörja den här delen.
Och där kommer då in den här kanske kritiken ni har mot kreditrestriktionerna. Jag håller helt med er, det här med bolånetaket, fullständigt vansinnigt att man har den typen av. Men däremot amortering. Innan man gjorde det här, vi hade ju hundraåriga amorteringar. Vi levde ju på checkräkningskrediter. Det finns inget kommunalt bostadsföretag som sitter utan avskrivningar på sina fastigheter. Men helt plötsligt så ska vi då sätta individer i den situationen med ett pensionssystem som vi garanterar kanske 50-60% i slutversionen. Det måste ske en amortering. Plus just det här som jag säger, att jag som höginkomsttagare, jag kan ha ganska stora lån och jag kanske inte behöver amortera. Men då får man ju gå tillbaks till det här som faktiskt både Riksbank och Finansinspektion pekar på. Det är just det här att om jag amorterar så skapar jag ett låneutrymme för en annan kompis i samhället. Och här tror jag man har inte sett den betydelsen av amortering. För vi tar för givet att det är bara att trycka på knappen. Det är ungefär som att gå till bankomaten, man kör in kortet och så kommer det ut pengar. Tills den dagen det inte kommer ut någonting. Nu ska man inte överdriva den här, men jag tycker ändå att ur ett bygga stabila samhällen så måste man arbeta med amorteringsdelarna. För att ha hundraåriga återbetalningstider är inte riktigt ett samhälle som bygger stabilitet. Men som sagt, ja. Det där är mest skrönaktig, hundraåriga amorterings... Nej, det är ingen skröna. Det har inget att göra med nationalekonomi, utan det är mest skrönaktigt på samma sätt att allt som händer i Sverige hotar den finansiella stabiliteten. Det är den nya kyrkan, det är den finansiella stabiliteten. Men i ett samhälle som utvecklas, då måste unga människor som bygger upp sin karriär. När vi köper en fastighet, då köper vi inte fastighet på den inkomsten som är just nu. Utan vi gör en kassaflödesanalys och räknar värdet av framtida inkomster. Bara det skulle bidra. Alltså det här är grundläggande regler som har skapats av någon slags konservatism. Och när befolkningen blir äldre, då blir vi alla lite mer moraliska. Och då är amortering väldigt tacksam. Därför att aja baja lille vän, du ska amortera. Men ingen lägger upp kurvan, inflationens betydelse, men också den förmögenhetsuppbyggnad. Det som är både den amerikanska drömmen och den svenska drömmen, eller oavsett vad drömmen är, det är inte att staten ska garantera din pension, utan det är att du genom sparande och genom att bygga upp ska du skapa din förmögenhet. Och i en normal fungerande marknad är det på det sättet att lån är en viktig del i förmögenhetsskapande. Jag tror att den viktiga frågan här är inte en punkt där, utan den totala bilden av kreditrestriktioner riktade mot hushållen, men också riktade mot bankerna. Det finns ingen i världen idag som är så reglerad som svenska banker. Det är därför som jag köper bankaktier. Det är det tryggaste. Det är 100% statlig garanti, och därutöver har staten lagt extra restriktioner på tjänstemännen så att de inte ska göra något fel. Och den totala effekten tror jag är extremt skadlig för samhällsekonomin. Och får jag bara säga då? Men bara det här bolånetaket håller jag med om. Så man ska kunna låna, men det finns inget system någonstans utanför Sverige där man har haft amorteringsfritt. Utan man måste ju, nej, bra. Vi fastnar inte längre där, vi har väldigt många frågor och väldigt lite tid. Så jag ville kolla med Susanna och med Sabo. När ni pratar med medlemmarna, vad säger de är det största hotet, det största utmaningen när de vill öka bostadsbyggandet och nyproducera mer? Det är produktionskostnaderna. Odelat. Och det är ju framförallt, eller det gäller hela landet. Sen kan jag säga att en nedskrivningsproblematik är ju ofta starkare och skarpare, också för att vi har små bolag utanför storstads- och regionorterna. Men det är absolut. Sen är det naturligtvis tillgång på mark. Detaljplanerad mark är ju också en utmaning på många håll.
Och sen bristande konkurrensen i byggsektorn som ju också gör att man inte ens får in anbud. Så har det varit. Och där ser vi ju kanske en möjlighet framåt då. För jag tänker att vi kan ju, jag håller med sig ut att vi kan inte helt kompensera för bostadsrättsmarknaden. För då får vi nog inte en marknad i balans heller. Men vi kan definitivt utgöra en buffert. Om man då som sagt dels kommer till rätta med en del kring skattefrågor. Vi skulle gärna vilja ha moms på bostadshyror, vilket gör att man kunde få dra moms både i drift och investeringar. Vi skulle också gärna vilja se att man ser över de här nya skattereglerna med ränteavdragsbegränsningar som ju också indirekt ger högre finansiella kostnader. De kommer ju också kräva så att säga ett större eget kapital för att kunna möta så att säga, alltså minska de finansiella kostnaderna som man nu inte får dra av. Så det finns ett antal åtgärder man skulle kunna göra, och om man så gjorde skulle vi i ännu högre utsträckning kunna utgöra faktiskt en buffert om vi nu har en vikande bostadsproduktion. Jag uppfattar det som att för någonstans i slutsatsen i rapporten att allmännyttan inte kommer kunna öka sitt hyresrättsbyggande jättemycket, men du delar den uppfattningen med mig att ni skulle kunna göra det om det sker vissa förändringar helt enkelt. Ja, och vi har ju i grunden, många bolag har ju en väldigt bra finansiell stabilitet. Mm. I snitt hade vi för 2017 ungefär 30%, och storstadsregionerna ligger vi på 40-50, och det är alltså synliga soliditeten. Så att i grunden har vi en god förmåga, men som sagt, det finns också stora utmaningar runt hörnet. Där har vi pratat om Finansinspektionens ökade kapitalkrav på bankerna, vilket i sin tur kan ge högre kapitalkostnader. Vi har också som sagt ränteavdragsbegränsningsreglerna som gör att en mindre räntejustering ger ju en femfaldig effekt på resultatet. Och därav behöver vi också våra resultat. Och där har vi också så att säga, tillämpningen av ett hyressättningssystem och hyresförhandling. Att man måste förstå att vi behöver våra resultat och vi behöver behålla dem också många gånger i bolagen för att bygga eget kapital och också kunna förvalta en bra balansräkning. Just det. Och så tänkte jag också på Sofia, i rapporten så lyfter man just att aktörer som ni som någonstans finansierade av pensionskapital har ökat era marknadsandelar dramatiskt de senaste 5 åren. Varför tror du att pensionskapitalet har ett så stort intresse av, ja, hur kommer detta sig helt enkelt? Ja, det har ju egentligen att göra med att man har ju så otroligt lite avkastning på alternativa, någorlunda trygga placeringar. Så länge marknaden ser ut så här så tror jag det kommer att fortsätta vara ett väldigt starkt tryck mot samhällsfastigheter och bostadsfastigheter. Men samtidigt om vi nu går in i en lite kallare eller svalare ekonomi så tror jag ju att det kan börja hända saker. För jag menar, jag förstod ju att det fanns en tro eller en önskan eller en förhoppning om att trots allt så ska pensionskapitalet stå för ökade volymer. Men ändå säger man att det kanske inte kommer bli så mycket. En av de anledningarna till att jag tror att vi har haft så stor produktion nu de senaste åren, det är ju för att vi har haft en fantastisk konjunktur. Räntorna har ju liksom fortsatt vara extremt låga och ingen hittar alternativa placeringsmöjligheter. Så det här har ju varit en självklar placering. Men om vi nu tror att det kanske blir lite svalare, att vi inte alla är i arbete längre, att vi kan konstatera att urbaniseringstrenderna verkar ha vänt. Om vi tror dessutom att det kommer hända någonting om vad gäller kapital. Finns det mycket kapital som helst eller börjar det bli dyrt till slut? Vad händer med gilderna? De här ränteproblematiken skulle jag säga, den är ju inte rolig, för den kommer ju egentligen kräva lite mer luft i kalkylerna för oss. Så att skulle vi tro att gilderna inte fortsätter krympa så är det klart att det inte är så himla intressant att kliva in och göra riskfyllda placeringar i nyproduktion. Utan då måste man analysera och se vilka delar i marknaden är det möjligt att producera på. Och verkligen rikta in sig på den grupp människor som är intresserade av att hyra. Väldigt spännande, så mycket att prata om, men tiden börjar rinna ifrån oss, och jag tänkte ändå, trots att ni drog över tiden innan, att jag ska välkomna upp Lennart, Stefan och Jan igen, om ni vill ha någon avslutande kommentar innan vi rundar av här. Akta datorn där med vattnet. Ja, ja, alltså ja, och du, jag klockar dig nu, du får inte så lång tid nu, 30 sekunder. Ja. Tack för den.
Nej, men helt kort, vi verkar ju vara tämligen överens om den finansiella problematiken, oavsett hur vi beskriver det med lite olika nyanser, så finns det som ett grundakord. Så vi är tämligen överens om det, alltså så är det viktigt att diskussionen fortsätter om den sortens frågor. Sen bara som en allmän kommentar om produktionskostnader. Jag skulle säga så här att när det gäller allmännyttan och ont om anbud, så åskådliggör det nog snarare kapacitetsbrist än konkurrensbrist. Det är svårt att hitta en bransch som är så fragmentiserad som den här branschen. Jag skulle säga att den är snarare för lite koncentrerad, för lite industrialiserad i förhållande till de behov vi har. Men om man ökar bostadsbyggandet från 20 000, som har varit genomsnittssiffran sedan mitten på 90-talet, till 50-60 000, så tacka fan på ren svenska för att det blir kapacitetsbrist och att du får en kostnadsinflation. Ja, men att ta mina kollegor här nere, Per Martin, vd Bostad, har hans kostnadsökningar varit mindre än allmännyttans? Nej. Har mina kollegor på entreprenad tjänat mer pengar under de här åren än åren innan? Nej. Det ligger alltså i andra underliggande faktorer. Materialindustrin, brist på nyckelkompetens. Så att ni har ett ansvar från allmännyttan när ni beskriver de här problemen, att ni gör det med nyanser. För ni går in väldigt grovt här och säger att det är brist på konkurrens, det är oligopol. Nej, det är inte korrekt beskrivning. Ni måste gå ner djupare och se de olika lagerna i den här industrin och bli mer träffsäkra i analysen. Tick, tick, tick. Annars får vi fel debatt. Jag har en fråga till dig, Jan, också. Dina diagram är väldigt spännande, och många som funderar kring och att det är så uppenbart och att nyproduktions eller att hyrorna helt enkelt har drivit bostadspriserna. Och vanligtvis brukar man ju prata om att det är att räntan har sjunkit så dramatiskt som har drivit bostadspriserna. Hur skulle du sätta de två olika variablerna mot varandra? Vad är det egentligen som har gett störst effekt? Det som är störst relation. Effekt är sannolikt att du har fått så oerhört stigande hyror. Alltså. Det ger ett enormt upplåningsbart utrymme. Och apropå kostnaderna så skriver jag ju om det i det här som finns på bostadspolitik.se. Att naturligtvis är ju de här kostnaderna blir ju synliga i hyran som stiger så kraftigt i nyproduktionen. Det kan ju döljas i månadsavgifterna på det sättet att du får ett så stort upplåningsbart. Det syns istället i privat skuldsättning, men det syns inte exakt i månadsavgifterna. Och det har väl jag menat, det där hänger samman egentligen med när plan- och bygglagen kommer sent 1980-tal tillsammans med miljöbalken, att du får en institutionell, ett lagsystem som inte är anpassat för att du bygger i centrala städer eller halvcentralt. Och ingenting i PBL egentligen är anpassat till kontinuerlig produktion. Och det är ett jätteproblem som du kunde dölja genom att du hade ett stor stock av bostäder som kunde utnyttjas, tomma bostäder, och sen att det här kunde lyftas över till ökade insatser under en period. Men man kommer inte bort ifrån det där. Det har varit möjligt att dölja det, det jag skriver. Spännande. Och Stefan, du får helt enkelt sista ordet. 30 sekunder. Någonting avslutande. Vad vill du lyfta fram? Nej, men jag ska bara ge ett illustrationsexempel. Vi snackar här om hur mycket mer kan allmännyttan exempelvis bygga. Vi räknar fram med vår kalkyl här ett visst antal av renoveringsbehov och så, att man kanske kan ligga på upp mot 1600 lägenheter per år. Idag ligger man på mellan 1000 och 1400 i Stockholmsområdet alltså. Alltså det finns en liten potential. Men om man ska få mera utväxling, ja, då måste man få in nya pengar. Och då ska man antingen sälja eller ska man få pengar från kommunen som du var inne på. Och då ställs nya frågor. Men det som är intressant med rapporten är att det åskådliggör egentligen vilka utmaningar vi har om vi ska lyfta bostadsbyggandet. Och att vi måste titta på de olika sektorerna och samverka med varandra. Och det är den makroöverblicken som inte varken politiken eller myndigheter eller samhällsdebatten gör. Och det tycker jag är intressant med debatten. Det är ju att vi får ett helikopterperspektiv. Och så måste politik och regelverk, både finansiella och andra regelverk, riggas utifrån detta. Och då handlar det om att sänka produktionskostnader, men det handlar också om att se till att det finansiella systemet fungerar så att man får upp volymerna till den volym som man vill ha. Sen vilka vägval man gör, det kan vara lite mer politiskt ideologiska. Men den här bilden måste man ha klart för sig, och den saknas idag tyvärr. Spännande. Jag tror att den här debatten kommer att fortsätta. Jag tycker att vi ger vår panel en applåd.